Men låt oss börja med Nordkorea. FN hade ju ett extra kallat möte och det var en ganska kraftfull retorik från Nikki Haley som är den amerikanska FN-ambassadören. Vi tar och lyssnar på vad hon sa. The dictator of North Korea made a choice yesterday that brings the world closer to war, not farther from it. We have never sought war with North Korea, and still today we do not seek it. If war does come, it will be because of continued acts of aggression like we witnessed yesterday. And if war comes, make no mistake, the North Korean regime will be utterly destroyed. Hårda ord alltså i FNs säkerhetsråd igår. Vi har Kent Härstedt med oss här i studion, Nordkorea-kännare. Och naturligtvis också Rolf Porseri, du är på plats i New York. Vad har Haleys uttalande väckt för reaktioner? Ja, det är flera senatorer i USA som tidigare har tagit till orda i hårda ordalag efter det att presidenten Donald Trump har gjort det. Så Nikki Haley... Haley fortsätter nu att trappa upp retoriken så mycket hon kan och vill också att andra länder ska bryta förbindelserna, de diplomatiska förbindelserna med Nordkorea, samtidigt som man talar om ytterligare hårdare sanktioner. Det blev det ju ingenting av, inget uttalande. Det är för tidigt, anser väl de flesta. Många vill inte ha några hårdare sanktioner, åtminstone inte ännu så länge. Men det är en mycket oroande och besvärande bild för hela världen att se hur Nordkorea och USA stångas mot varandra och steg för steg trappar upp hela situationen. Ja, och vi har också Stefan Borg med oss ifrån Moskva. Ifrån det hållet så vill man väl snarast att amerikanerna ska dämpa retoriken, eller vad säger du, Stefan? Ja, de är väldigt oroliga för att det här bara bidrar till ett upptrappande av hela situationen. Och på samma sätt så kritiserar man ju också USAs och Sydkoreas gemensamma, delvis oannonserade militärövning som ett annat moment som stressar Nordkorea och trissar upp hela situationen. Mm, det var någon störning där. Rolf, vad säger man om det i USA? Att de amerikanska övningarna kanske borde upphöra i närområdet. Kommenterar man det på något sätt? Ja, det gör man ju och har gjort flera gånger tidigare också. Det tänker man inte göra. Snarare markerar man ytterligare mot Nordkorea att vi är starka. Vi kan slå till när som helst om Nordkorea gör någonting som de inte bör göra, som de säger. Den stora viktiga frågan är, Donald Trump har krävt att Kina ska göra mer för att så att säga stopp. Att man rundar sanktionerna, att det slipper in pengar och olja mer än det borde göra annars. Problemet är då att om man försöker göra det så riskerar hela landet, Nordkorea, att kollapsa om man skulle stänga det helt och hållet. Och den humanitära situationen kan mycket snabbt nu försvåras på ett sätt som gör att Kina ser en total kollaps. Och det tycker man är värre än att försöka hålla igång en dialog som man hoppas på också från kinesiskt håll. En politisk, diplomatisk lösning, framgångsväg som kanske är möjlig. Och där kanske också Sverige kan spela en roll eftersom utrikesminister Tillerson kommer till Sverige. Mm. Helt kort också, Stefan Borg i Moskva. Hur ser Putin på Rysslands säkerhet utifrån det som händer just nu? Ja, Ryssland har ju liksom Kina en landgräns mot Nordkorea, men den är ju väldigt kort. Det är ju mot närheten av Vladivostok längst österut i Ryssland. Ryssland har inga handelsförbindelser som kan jämföras med Kinas. Men däremot så kan ju en konflikt leda till militära incidenter längs gränsen, till exempel om det skulle uppstå en stor flyktingström i den riktningen. Och det är man naturligtvis bekymrad över. Ja, tack så länge för det, Kent Härstedt. Om vi ska koppla till det som Rolf Porseri sa, nämligen att Rex Tillerson kommer till Stockholm och möjligen har vi i Sverige en roll att spela här eftersom vi har diplomatiska förbindelser med Nordkorea. Vad tror du om det? Ja, alltså, traditionellt sett så uppskattar ju USA Sveriges roll visavi Nordkorea. Bland annat då som skyddsmakt som har varit med och genom åren förhandlat loss amerikanska fångar i Nordkorea.
Och USA har ju inte någon egen direkt kanal till Nordkorea. De har då den så kallade New York-kanalen där man skickar meddelanden genom sina FN-ambassadörer. Men när läget och när både tonläget och atmosfären är så negativ som den är så söks nog olika kanaler att föra fram budskap. Mm. Och vi kan vara en. Ja, vi ska inte ge oss en bild av att vara ensamma, utan jag tror att de har olika kanaler, och det har nog till och som sagt också. Men vilket är då det budskapet? Det är ju en sak vad man säger i FNs säkerhetsråd, men vilket budskap är de andra kanalerna? Så det vi kan se igår att trots vad vi hör USAs FN-ambassadör Haley säger här i sitt uttalande, så både USA och Nordkorea signalerar samtidigt att de också ser förutsättningar eller möjligheter för en dialog. Efter ett relativt långt uttalande från USA så avslutas det ändå med att fortfarande finns så att säga utrymme för en diplomatisk lösning. Och det kan man väl kanske ändå säga att paradoxalt nog, trots att det vi såg igår var både högre och längre och vållar stor upprördhet. Så om det är som det kanske signaleras från Nordkorea att detta kanske är någon slags slutpunkt i deras kapacitetsuppbyggnad, så blir den kommande tiden ganska intressant faktiskt. Mm. Är du orolig? Man ska hela tiden vara orolig när man ser att militären är så på tå som vi ser i det här läget. För svaret från Sydkorea kom bara 6 minuter efter att den här raketen sköts upp. Då sköt man egna raketer. Och det innebär att man bokstavligen står i närheten av knapparna. Och det är klart att en misstolkning av en situation gör ju att någonting kan gå fel, och det är nog där oron ska ligga. Inte att vare sig Nordkorea eller USA skulle göra något oöverlagt eller något, utan på misstagsbasis, att man misstolkar en situation, någonting går fel, och så får det ju förödande konsekvenser här. Du som har varit i Nordkorea så många gånger, den här uppfattningen som torgförs därifrån att USAs fokus ligger i att attackera Nordkorea och det är den stora fienden. Är den utbredd? Är den på riktigt, den uppfattningen? Ja, det är ju den tankevärld som man lever i Nordkorea. Förutom hyllningar då till ledarskapet så är den andra då att man ständigt är i en beredskap att försvara sig. Så det här landet har i princip varit ständigt i krigsberedskap i 50 år. Och på något sätt så den här situationen när nu det amerikanska bombplan eller stora hangarfartyg, det är egentligen deras, så att säga, drömmars förverkligande, att det är det här vi har förberett oss på. Så utifrån ett nordkoreans perspektiv, ja, vi fick rätt i princip. Och därför så, när det har nu varit 2 månaders tystnad, nu har de i princip jobbat dygnet runt på att färdigställa sin kapacitet. För de säger att nu kommer det som vi egentligen hela tiden har pratat om. Ja, välkommen tillbaka. Den här historien är ju inte över.